helt otroligt fantastiskt underbart. Och det är jävligt gött att vinna! Stort grattis! Ja! Ja! Det är faktiskt väldigt kul. Fruktansvärt roligt, och det är förstås ännu roligare när man är nominerad. Hoppas att man får fira det ordentligt. Årets hederspris från livsmedelshandlarna går till förre statsministern i spetsen för alliansen, Fredrik Reinfeldt. Jag vill säga att de som hade skrivit den här motiveringen var högst begåvade. De skulle ha platsat i den förra regeringen. Allt glitter och glamour och fest över branschen är jättebra. Vad den här branschen behöver är stolthet, och det tror jag vi kommer att förmedla en hel del här ikväll. Jag har inte så mycket andra förväntningar än att det ska uppmärksammas lite grann, de som har gjort insatser för den här branschen, och jag tycker att det är roligt att man lyfter fram dagligvaruhandelns betydelse. Jag har gjort mycket nytta för ungdomar att komma in på arbetsmarknaden, så verkligen en vinnare, samtidigt som man kan ha klart för sig att det är det första jobbet som största andelen av ungdomarna har. Så det är en bra introduktion, så det är värdiga vinnare. Okej, okay, är det trevligt här ikväll? Ja, alldeles uppenbart så är det väldigt trevligt. Det är många glada vinnare. Bra. Tack, grattis. Tack.